Nu är vi så jävla långt utanför banan. Jag kan säga direkt att snart blir stora råttfällan som jag slänger på foten. Nej, med. Nu får ni simma. Du är utanför mattan. Jag måste vara in till. Nej, du måste på mattan. På mattan? Aha. Vänster. Jag tycker det här är fusk. Det är diskning här alltså. Skrik som en man. Jag kommer ta du får hålla dig på mattan. Nej, det är det. Mot mitten med benet. Det är ju rådjur. Det går på tiden. Så. Och så nästa. Woo! Där var